Tjena tjena, ska ni nu vara till en ny video här igen på Youtube. Det var länge sedan jag gjorde en sån här video, City Skyline. Så jag tänkte, we are here again. Hi again. Nej, jag ska. Men i alla fall, vi är tillbaks här på Youtuben. Och nu fattar jag inte, är det bussen jag vill ha? Och ja. Men i alla fall. Vissa gillar såna här videos jag gör och vissa gillar inte. Så kommentera ni som gillar att jag gör såna här videos så att jag vet om ni vill ha sånt här eller icke. Icke sån här video. Jag vet inte fan är det sån här. Snacka norska. Jag skämtar, jag var inte ens norska. Jag får icke göra det sån video igen. Nej. It's a joke. Vänta. Ej, vänta. Pausa. Så pausar vi. Väg again. Fan vad man så. Jävlar, vilken ful böj. Måste vi göra så här. Oj. Där borde bli bra. Där borde hon nöja sig med. Kan jag göra så här. Nej, när vill du inte ha nu? Så. Och jävligt skarp kurva det här. Fy skottis. Behöver en stor. Vatten, behöver ni vatten också? Så behöver ni er själva. Eller ja, det behöver ni i alla fall. Men... vad fan betyder de där? Ja just det, är ju sådana som är sjuk och på att kväva sig själv. Ja, vi sänker det just. Gå eftermiddag säger jag till det där. Nej, ambulansen är bara ut och åker upp på civil utbrott. Alltså kolla skarpa kurvan, den är fan sjuk i huvudet. Det här betyder ju att de behöver mer folk som behöver bo här antar jag. Eller vad de nu vill. Men du. En sån där vi ska. Sådär. Haha! Surprise! I have the surprise. Oh jävlar. Här kom. Om, alltså. Nu vet jag ändå att det kommer stå att. Nej, det finns inget vatten här. Och då är det lika bra om man sett någon jävla vatten där då. För att de kommer klaga här va. Nej, det finns inget vatten här. Den är så jävla dålig den matten alltså.
God morgon säger jag till det. Jag vet ändå att det kommer att säga. Så. Oh my god. Paus. Dansa. Pausa. Give me a money. För man ser att jag får pengar. Varför klagar ni? Vad är det som har hänt? Kom igen. Vi förlorar pengar. Eller invånare. För att det inte finns någon el. Jag behöver 19 000. Nu. Boom. There you go. Vår den här försvinna. Eller? Jajamän, sån. Sådär. Jag är bara flytta in igen. Bara flytta in ni som skulle hälsa på här. I mitt land. Eller min stad. Sådär. Och de här husen har inte mått så jävla bra. Vänta! Nej, jag rev fel jävla hus. Gud vad taskig jag var där. Som sagt ska man missa vatten på det här stället. Här, jag gillar min rundell. Fan vad läcker då. Så lite, kan jag fixa lite träd i mitten där? Lite fina träd, lite fina träd. Här behövs det lite mer träd. Sådär! Fan vad läcker med lite träd. Ja, ah, de är olika stora och det gillar vi. Heldraget är ju en rondell, inte konstigt. Varför tar det så tid att bygga upp dem här för? De är så långsamma. Nej, nu är det till hus som håller på att dör ut. Om det står att brandstationen räcker. Jag skulle behövt den på den här sidan också. Nej, vi har inte en så, kostar 12. Finns det vatten här? Nej. Det här borde duga. Nu var jag drack där så drack jag, oh boy, det är alltid en härlig dryck. Kolla, det är sjukt, de bygger inte upp. Åh för fan, jag trodde jag hade heldraget. Såg så ut först. Och när kommer jag, ja precis. Vatten igen. Så. Så vänta. De där vill ha mer folk som bor här igen. Och där kvar tills vi levla, säger jag det någonstans. Vilken meny, vad fan det är då? Sitt info. Nej. Här, ah! 4 och 2 behöver jag i min stad. Det börjar jag klaga på. Skrot.
Något sura, ja fast nu får ni bli sura. Ni behöver inte vara glad varje jävla dag. Ni har ett liv. Då behöver man inte vara glad precis varje dag eller. Men var inte sura, ni får ju fan hus ändå. Herregud. För du var som en jävla kärring. Ja, nu går jag minus i folk här då. Noll! Minus 3. Det var för att husen revs. Men nu kommer det flytta in folk här så det är lugnt. Nej, nu går jag minus igen. Hallå! Hallå, vad fan? Vad händer? Oh jävlar vad plus jag gick där helt plötsligt bara. Från 30 tror jag att upp till 5. Jävlar. Där brinner. Min bil har ju må folk som får flytta in. Ja, jag håller på att hjälpa er här med det, men. Nu kommer jag gå minus. Jävlar. Han plus vi gick på några sekunder. Fan vad tecken blir överallt. Det blir som en. Hur tänkte jag där när jag ska med soporna då? De borde väl lyckas köra runt där tror jag. Det kan de inte. Eller kan de? Jo, det kom en sopbil där tydligen. Man plockade inte upp soporna. Tekniska problem. Eller så var det lastbilen kanske såg. Nej, nu. Jag vet fan var den kom ifrån, men ja. Nu kan vi inte klaga lika. De klagar ändå. Vad i helvete säger jag till det? Men så här. Dra streck rakt över. Typ. Hit och sen. Snett så. Får närmare med vägen också. Ni var duktiga på att klaga. Ni behöver folk som kommer och jobbar. Men det tar lite tid för vissa personer att bygga också. Jag vet inte varför. Oj, fan jag hann inte se vad jag fick. Får vi göra så här. Här. Okej. Ja, och sen sån användning för vissa av de här grejerna. Vänta, här är trafikban. Vänta, kan man. Sätter du täck. Åh, kolla motvägarna. Nu fick vi ju snyggare. Jävlar, nu fick vi alla motorvägar som man kan få. Här var lite grejer också. Fishing beam, man kanske. Låsa upp en sån. Jävla grej man kan låsa upp då. Fan, nice. De männen väl då nog användning för. Kanske ska fixa lite. Typ där. Borde duga. Så. Vad är det här? Busstation. Busdeport. Det här är bara stationen. Nu blir de ju
ledsna för att... Men det är inte mitt fel att det inte flyttar in folk. Jag bygger så mycket jag kan, herregud. Men det är något konstigt sätt som gör så att... Det tar 100 år. Nej. Ska jag med min döj igen. Vad fan, den här lilla hjälm borde fan räcka alltså. Får de hjälm nu då? Grattis. Det är bra, han kommer gå runt. Hela skiten. Vänta, hur? Fan vad svårt du ska placera ut på rätt sida gatan då. Man kan inte komma dit heller utan att... Så undrar varför jag tyst och koncentrerar mig här när jag ska bygga ihop. Där. Vad fan. Har de inte vatten där? Så. Ja, men i alla fall, det var allt för den här videon. Tack för att du tittade på den här videon. Glöm inte att prenumerera om ni är nya på kanalen. Kommentera vad tycker ni om staden nu. Jag tycker alltså det här varit fult. Den här vägen mitt i. Men jag ska nog ta bort det och fixa till. Men hoppas ni har haft en riktigt bra video.
Lite böjd kurva här, lite ful, men jag kanske fixar till det också. Vi får se. Men ha det gött. Subscribe gärna om ni likat gärna också. Och kommentera. Vill ni att jag fortsätter såna här med såna här videos? Så att jag vet. Och vad tror ni behövs byggas i staden? Vad tror ni behövs byggas i staden? Och varför kommer allt upp såna här? Är det någon som vet, kommentera gärna det. För att jag gör en massa hus, men det vägras helt enkelt. Men hoppas att det är gött. Klipp på plingklockan så ni inte missar någonting från kanalen. Ha det gött. Peace.